1548 eller 1467, 1465. Vad säger du? Andy betalar 39 kronor för 20 stycken. 30 kronor. Nej, 39 var det. Kronor för 20 stycken 33 centiliter flaskor. Läs i en back. Vilket pris per liter motsvarar det? Så ska vi titta först hur många liter är det? Så har vi 20 stycken. Multiplicerar med 33 centiliter. Så får vi 660 centiliter. Sen 660 centiliter. Dividerat med 100 centimeter betyder hundradel. Så har vi 1, 2, 6,6 liter. Liter. Så. Så nu kan vi 39 kronor dividera med 6,6 liter. Därför vi behöver hur mycket kostar per liter. Så har vi 39 dividera med 6,6. Det är 5,91 kronor. Vad är frågan? Ja, 5,91 per liter.